Ty vi måste alla träda fram inför Kristi domstol, för var och en ska få igen vad han har gjort här i livet, gott eller ont. Andra Korinthierbrevet 5:10. När kristendomen kom till Sverige så förändrade den samhället i stort. Men det vi kanske inte tänker på är att kristendomen förändrade vår relation till elden. En 2000-årig tradition av att bränna lik blev istället att man begravde liken. Varför jag tog upp det här bibelcitatet var för att det är anledningen till varför man slutade att bränna lik. Inom kristendomen så trodde man att man skulle återuppstå. På den yttersta dagen så skulle man ställas inför Kristus och man skulle få sin dom. Och när man gjorde det så ville man ju vara så hel som möjligt. Man ville inte vara bränd eller sakna kroppsdelar så att säga. Man skulle vara intakt. Därför kom likbränning att bli ett straff istället för vad som tidigare varit en tradition. Straffet som man använde var då bränning på bål. Och det kunde ske på två olika sätt. Antingen så blev man dödad innan man brändes på bål, eller så blev man dödad genom att brännas på bål. Och idag så kan vi ju kanske tänka att det skulle vara undanlättande att dödas innan man brändes på bål. Men på den tiden så ansåg man att blev man halshuggen till exempel innan man brändes på bål, så var det ytterligare ett straff, det blev ett grövre straff. Och det var för att man då inför Jesus Krist, när man står där på yttersta dagen, kanske skulle sakna huvud och vara bränd. När man hör om bränning på bål så tänker man nog mest på häxprocesserna. Det var ju då som väldigt många, oftast kvinnor, blev brända på bål. Men som straff så är bränning på bål har en mycket längre historia. Bränning på bål skedde för de grövsta brotten. Och det var att man var antingen sexuellt avvikande eller att man var kättare. Dömdes man för att vara häxa så dömdes man just för kätteri, och det var därför man brändes på bål. Den första som fick det här straffet, att man skulle brännas på bål, var inte så långt ifrån där jag står nu. Det var i Gottröra som ligger mellan Uppsala och Norrtälje. Och där dömdes Botulf år 1311 för kätteri och skulle brännas på bål. Däremot så har vi inga historiska belägg att han faktiskt blev bränd på bål. Den sista som döms till att brännas på bål var Piskedala Ola, som 1678 blev dömd att bränna på bål för att han hade vägvisat de danska trupperna. Sen har vi också lite senare, 1698, så är det en kvinna vid namn Elin Larsdotter som blir dömd att brännas på bål för att just vara en mordbrännerska. Däremot om hon fick straffet eller inte vet vi inte. När vi ser på kristendomen utifrån det här perspektivet så kan man ju tänka sig att elden då är mest förknippat som en symbol för ondska. Men inom kristendomen så har elden också en symbolik för godhet. Vi har det enskilda lilla brinnande ljuset till exempel, som står för hopp. Vad som kan vara skillnaden under kristendomen i hur vi såg på elden är just den kontrollerande formen av eld som vi får. Vi får mer tillgång till brinnande ljus. Så småningom så får vi öppna spisar som vi kan elda i och liknande. Till skillnad från de stora bålen som man hade tidigare och kanske den öppna eldhärden mitt i långhuset. När vi ser på kristendomen från det här perspektivet så kan vi se elden som en symbol för ondska. Då har även helvetet som porträtteras som ett brinnande inferno. Men elden inom kristendomen kan också ses som något gott.
Vi har det enskilda ljuset som står för hoppet. Det som kanske definierar kristendomens syn på eld är just den kontrollerade och okontrollerade elden. Den kontrollerande elden med ljuset är då det goda, det hoppfulla. Medan den okontrollerade elden ser vi då som något förödande, något ondskefullt.